Ja, jag förklarar för dem som inte gör det här. Som kanske inte fiskar överhuvudtaget. Det är nästan omöjligt. Det är lite knäppt faktiskt. Känslan när man väl får den här laxen som man kämpat för kanske en vecka, 2 veckor. Den är obeskrivlig. Ingen aning om hur många kast man gör på laxen. En del säger 1000, men jag tror det är mer faktiskt. Och det är adrenalinruset man får. Man blir ju beroende av det. De som får sitt första laxhugg, de är fast. Så är det bara. Det är som en drog som aldrig släpper. Inget annat fiske har samma dragningskraft som flugfiske efter lax. Timme efter timme, dag in och dag ut, kämpar laxfiskaren i älven i hopp om att få en lax att ta flugan. I den här filmen följer vi med Mattias Helde och Jonas Rundberg, två hängivna och erfarna laxfiskare, till den världsberömda älven Rivers Bay i Skottland. Vi kommer att försöka förklara vad det är som gör flugfiske efter lax så speciellt. Men också belysa de faktorer som hotar vildlaxens överlevnad. Allvaret i situationen är ju någonting som jag tror allmänheten inte känner till. We do have some unique problems at the moment. We can't, we really can't lose this fish. I mean, it just means the world. Har man ut mätbar egendom så kan man inte gå i fängelse. Annars hade jag gjort det för att göra ett statement för att vi måste faktiskt förändra situationen för de vilda laxstammarna. I'm Kevin Greensill. I'm head gillie at Horton Estate on the River Spey here. This will be my 16th season. My name's Richard Holt. I'm the second gillie here at Horton. I've been here for 3 seasons now. It's a very unique river, the Spey. It's the fastest flowing river in the UK. It's world famous. It's some of the best fly water in the country. Quite unusual in that most of the fast water is down on the lower beats. The peak time on the Spey is normally around the middle of May, right the way through until July. River Spey är en av de största älvarna i Skottland och rinner över 15 mil i nordostlig riktning från källan Loch Spey tills älven möter Nordsjön vid Moray Firth. Många biflöden rinner in i Spey på dess väg mot havet. Av dem är Avon och Fiddish kanske de mest kända. River Spey har också gett namn åt whiskydistriktet Speyside med över 60 destillerier i området, flest i hela landet. Det är vår, april månad, och målet med den här resan till de skotska högländerna är att försöka fånga tidigt nystigna silverblanka vårlaxar. I Skottland kallas de springers. The moment it's just a case of finding the fish and covering as much water as you can and going searching for the fish really. In the summer it's a bit easier. There tends to be a few more fish in the river, so you can relax a bit more. But in the spring it's about how much time you put into the river and really fishing hard. And at the end of the day, if you fish hard enough, you'll be rewarded. Det är så speciellt att få en springer. Det är få förunnat. Vissa år kan man få flera stycken, andra får man ingen alls. Det är just det, att det är lite svårt, eller svårare än normalt. Laxfiske är svårt ändå, men det här är skitsvårt. Jag tror det är det som är den stora tjusningen. Det blir så spännande när det hugger också. Mitt bästa minne från Rivers Bay, det är när jag fick min första fisk på Nockando. Jag var helt själv. Jag hade inte fått någonting, jag tror inte de hade fångat något på hela säsongen. Och jag gick ut på ett ställe där det kändes väldigt, väldigt giftigt. Ja. Nu när jag kastade och bara smällde till och adrenalinet bara flödade. Skulle jag vada in på ett ställe så blev det att jag badade istället. Det var så djupt.
Och sen var det ja, 5 minuter senare så beachade jag in en, vad kan det ha varit, 16 pund kanske. Jag tog min första 20 pundare på Lower Crathes. Jag har aldrig fiskat med den efter jag fick den fisken, men den har varit ganska. Mattias och Jonas startade fiskebloggen.com 2007 och de har under många år arrangerat resor och tagit med sig gäster till olika fiskevatten i Sverige, Norge, Ryssland och hit till Skottland. Ja, nu är vi här för 12:e året i rad. Fiskar med grupper som vi tar med oss. Försöker få dem att fånga lax och så försöker vi fånga lite lax själva också samtidigt. Helt underbart att vara här vid den här tiden på året. Laxfisket i Sverige har inte kommit igång. Så det är skönt. Det är gött att komma iväg med ett gäng. Sammanhållningen. Traditionerna i fisket. Allting bara andas fiske här. What's the biggest fish caught in this pool? Oh gosh, there'll be a few fish between 30 and 40 pound over the years. It's been a while since we had a really big one, but we normally get one close to the 30s, 30 pound there or thereabouts most seasons. Mattias Helde är från Kungsbacka, strax söder om Göteborg, och är egen företagare. Vissa år har Mattias lagt mycket tid på lax- och havsöringsfiske. För några år sedan fiskade han 12 veckor efter lax under en säsong. Yes! Gott är det! Tog precis på nacken där. Så jävla gott hugg. Så mycket tid vid älven ger erfarenhet. Och en fin känsla för vad som funkar under olika förhållanden. Jag fiskar lax för spänningen, gemenskapen bland kompisar. Jag började med öringfiske för länge sedan, men sen ville jag ha mer utmaning. Och då tog Jonas med mig på laxfiske. Fick min första lax för kanske 15 år sedan och efter det så var jag fast. Sen var det bara lax som gällde. Fiska öring någon gång ibland, men lax är det ultimata för mig. Så gick jag här nere, så hade jag en dragning som, fan, fortsatte kasta sen. Så tittade jag lite höger så var det, blänkte det bara i vattnet. Så typ 15-20 fiskar bara kom simmande så. Och jag vev upp fort som fan, sprang upp, ställde mig här uppe, la ut kast sen. När jag fått ut ett sånt fullängdskast så bara, drog det i. Fick jag upp den. Vad gött. Hoppas det blir likadant nu. Ja, nu kör vi med stora färggranna flugor. Vi letar fisk. Det är inte så många fiskar här så det är inte så att man måste smygfiska på dem utan man försöker köra en lite större fluga så kanske man hittar en fisk som är på väg. Jag blir lite irriterad och stanna för att undersöka den. Jonas Rundberg bor i Alingsås. Jonas är kock och han har tävlat i ostronöppning. Han kallas ofta minken av sina fiskekompisar. Eftersom han oftast tar en lax. Åh, gott! Det här var det sjukaste jag varit. Han fiskar inte bara efter lax utan också gärna havsöring. Men även karp med flugspö och gädda från isen. Laxfisket har väl blivit det ultimata fisket för mig. Jag har hållit på med allt fiske egentligen sen jag var pytteliten. Sen har jag alltid haft en dröm sen jag var liten när jag läste. Ja, det var någon fisketidning, jag kommer inte ihåg vilken det var. Men så var det en artikel om att fiska i Skottland. Det där kände jag att det var någonting som var magiskt på något vis. Som jag förmodligen aldrig skulle få göra i hela mitt liv. Så det har funnits där bak på något sätt. Så blev det då möjligt
att börja fiska lax när jag började träffa folk nere i Göteborg som tog med mig till Mörrum. Och på min första dag i Mörrum så fick jag en lax på fluga på ren flytlina i pool 18. En 8 kilos majlax. Sen hade jag kört. Vanligaste sättet laxen tar här, som jag tycker i varje fall i Skottland när man fiskar så här tidigt och kallt vatten, det är att du ofta får liksom en liten förvarning att nu kommer det snart hända, så det blir som en liten stöt i flugan. Den kanske är en halv sekund eller en sekund kanske möjligtvis innan du känner att fisken är där. Och sen tar den. Men det är också väldigt vanligt att du får flera stötar. Ibland rycker det bara lite. Det kan följa hela vägen in så, utan att det blir något. Då kan man fundera, hade jag kanske fått den om jag hade dragit till där ett mottugg? Den borde ju ha flugan i munnen när man känner fisken. Men det är, vi tror vi vet en hel del om det här, men förmodligen så vet vi ingenting vad de gör med flugan i vattnet. I think people fish for salmon because they are a wild animal, a wild species. There's something nice about catching a wild fish. Personally, I don't like catching stocked fish. I prefer to catch wild fish. If it was easy to catch fish, you probably wouldn't do it. Vi fiskar Västra Öltjus idag. Ja, vad gött. Han tog ju en 20-pundare här igår. Då är den borta, ja. Den här veckan kommer Mattias, Jonas och fiskegästerna att rotera på tre olika sträckor. Orton, som är en sträcka i den nedre delen av älven, samt Wester Elkis och Nokando, som ligger i den mellersta delen. Lite dragning, kan man inte få det bara det? Det hade varit skönt. Här måste de ju vila alltså. Undrar om det ens går att följa en fisk. Jag hoppar i. It's too big. Never say never. Never say never. No, I would try that, especially down Big Island. Yeah. Good size for there. We'll get a fish today. Yeah, we hope so. I hope so. Fingers crossed. Efter att vi under de första två dagarna har följefilmat hundratals kast så hugger det såklart när kameran för en gångs skull är avstängd. Men här kommer vi in strax efter att laxen tagit flugan. Visst. Min puls säger att det springer. Fan vad gott. Jag ska försöka gå ner längre ner där jag kan landa. Springer! Ingen jättefeting, men en springer. Äntligen. Satte på en gammal klassiker. En Willy Gun. Ja, då var det klart. Äntligen. Tredje dagen. Nu tar vi en större. Den här högg precis som jag beskrev tidigare. Det var en liten dutt. Jag höll jag kvar, så kom det en stöd till, så släppte jag slingan och så satt den där. Och den högg ju på lång lina, precis i svepet där ute där man vill att de ska ta. Så allting var perfekt. Så då blir man lite, får man lite laxrösa. Som laxfiskare får man ju inte alltid fisk såklart. Och under vissa perioder, som kan vara ganska långa ibland, så får man ingenting. Alltså ingenting. Inte en enda fisk, inte en liten fisk, inte en stor fisk. Och varje gång man kommer hem så frågar de, hur många fick du då? Ja, det kan bli ganska frustrerande.
Man måste hela tiden intala sig och ha den här bilden som laxfiskare att förr eller senare kommer hugget. Och under tiden på vägen dit så får man ha det riktigt trevligt med sina fiskekamrater. Och man har ju, du måste älska att fiska och gå i älven och lyssna på fåglarna och bruset. Man får inte bara fokusera på att fånga laxen. Den kommer ta tid. Ibland kan man få den i första kastet. Ibland blir det 10 000 kastet. Men någonstans däremellan bör den komma. De första laxarna, kanske de första 10, 15, 20 laxarna i mitt liv. Då var jag så när det högg. Så då var man nästan svimfärdig. Det var alltså man tappade, man visste inte vad som hände. Men är det sant? Är det verkligen en fisk? Man har kämpat för flera timmar eller dagar eller veckor eller vad det är. Och så plötsligt sitter den där. Rivers Bay är en av de mest klassiska laxälvarna i världen och dess rykte och historia gör älven till en destination som många laxfiskare någon gång vill besöka. Skottland, det har alltid varit en dröm att få komma hit och fiska. Det är sån där man ska ticka av liksom att man har gjort. Nej, jag har haft lust att fiska i Skottland en stund för de startade ju säsongen lite tidigare än i Norge så för att förlänga säsongen och så blev jag 40 år i vinter, så jag fick 40 års gav av kona. Så då blev det Skottlands tur. Det är någon som aldrig har provat. Ja, det är spänningen helt enkelt. Om de skulle få på en lax så är det en känsla som de aldrig kommer att glömma. Det är helt olikt allt annat fiske. Igår var jag och fiska överst på 18 och fick på en stor springer. På cirka 7 kilo. Oh, that's nice. Och det var stas. Tog helt nederst på brekket. Alltså jag hade en väldigt bra start på uka. I think most people that go fishing not just to catch fish, but it's to enjoy the whole package really, the being in the countryside, being on such a wonderful place like this, feeling the fish when you're playing them, releasing the fish, you meet new people. So there's lots of positives about salmon fishing. It's not just about catching salmon. Man ska ju vara glad om man får en eller två på en vecka. Här ska det hugga alltså. Tålamod är det viktigaste. Man får inte ge upp. Jag vet ju att jag kommer få fisk någon gång. Frågan är bara när. Det är så många gånger det har varit trögt. Så bara lägger man i och så helt plötsligt så hugger det. Eller ja, det är ju alltid trögt känns det som. Nu hugger det snart. Det här är inte bra. Det här kommer göra ont. Det gäller bara att rycka till ut och bara fan. Det gjorde ont. Jag tror inte var ögat i varje fall. Många som fiskar lax brukar ofta förklara perioder med trögt fiske och ingen fångst med att det finns ingen fisk i älven. Det är ett tankesätt som Mattias inte delar. Jag tror alltid det finns fisk, annars hade jag inte haft på med det här. Det är helt meningslöst att stå här och fiska och det inte är något i poolen. Jag tror alltid det är någonting. Eller kommer fisk när som helst. Sen får man inte vara rädd för att testa nya tekniker. Så man inte kör på gamla hjulspår. Alltid. Fisken kommer ju. Den kommer. Den bästa upplevelsen här i Rivers Bay är ju självklart laxen som jag fångade på Nokandu.
Jag skulle nog säga att det är den ultimata laxen, i varje fall för mig. En lång dragkamp. Helt fantastiskt. Okay, my first fish from Nokandu. I think I will stop and buy a whiskey now. Hopkokat, så är det man letar efter som laxfiskare. 101 centimeters sea-lice springer from the Spey. Now she goes. Vissa veckor är svårare än andra, men bara några timmar efter att Jonas fick sin lax är det Mattias tur. Det är det här man väntar på alltså. Ska se om jag har ett måttband här. Här går man och kastar och kastar och kastar. Så helt plötsligt bara smäller det på. 76 exakt. Nu är jag glad. Nu är veckan räddad. Springer i april. Fantastisk känsla. Nu ska den få simma tillbaka. Nu blir det whisky ikväll. Får nog prova att köra här igen. Det var ju bra. Jag är helt skakig nu. Atlantlaxen har en speciell livscykel. Den föds i sötvatten i åar och älvar och lever sina första år där. Sen simmar den ut i havet där den lever större delen av sitt liv. Stor och stark återvänder den några år senare till samma älv där den en gång föddes för att leka och föra sina gener vidare till nästa generation. Just att laxen är en vandringsfisk gör den känslig för många utomstående faktorer. Vildlaxbestånden i världen har under många år haft en negativ trend över i princip hela artens utbredningsområde. På de flesta platser är den hotad. Nyhetskanalen BBC rapporterade nyligen att Skottlands vildlaxbestånd nu är på den lägsta nivån någonsin, och i Norge varnar experter nu för att den är på väg att bli en rödlistad art. We do have some unique problems at the moment. The salmon are going through a huge amount of problems at the moment. There are so many factors going against the run of Atlantic salmon these days. Laxen just nu har det ju väldigt tufft egentligen i hela världen. I came into Gillian because I like the river environment. I love salmon. And we're just not getting so many salmon as we used to. Mycket åtgärder i älvarna görs för att de ska bli fler, men ändå så kommer inte så mycket lax tillbaka från havet. The river, in my opinion, is quite healthy. I mean, every summer, every season that I'm on the river, we're seeing good healthy stocks of salmon, parr, trout parr, fry, and you name it. And once the smolts go out to sea, that's where the problems are happening. I guess it's probably a combination of factors. Some natural, but I guess most of them are man-made. På vissa ställen så tror man sig veta varför, och på andra ställen så vet man inte riktigt varför de minskar. I Skottland startade man under 2019 upp ett nytt projekt. Syftet är att ta reda på varför så få vuxna laxar kommer tillbaka till älvarna för att leka. It's called the Missing Salmon Project, and at the moment it's the largest tracking project in Europe. Their aim is to tag over 850 salmon and sea trout. Using 350 different receivers across seven rivers, stretching from the Kyla Sutherland in the northeast over to the Devon. It's a great idea. So the receivers will be placed from the headwaters into the main stem, again out into the estuary, and 100 kilometers
out into the actual the moray firth itself. So we'll be able to really get a full understanding of what is happening to our smolts. And at the end of the day, that's the most important thing. Identify the main problem. Det har hänt mycket när det gäller förvaltningen av laxälvar i Europa under kort tid i syfte att stärka de minskande laxbestånden. För knappt 20 år sedan var dygnskvoten i ett par av de stora norska älvarna 3 laxar per dygn. Idag får du ta hem en stor lax per säsong. En enda. Laxarna är helt enkelt för viktiga för älven och höstens lek för att hamna på matbordet. Införandet av ett ekologiskt bärkraftigt catch and release har varit nödvändigt för att säkra att ett tillräckligt stort antal individer finns kvar i älven när det är dags för leken att dra igång. Catch and release är ett omdebatterat ämne, men forskning har visat att om catch and release utförs på rätt sätt så överlever över 90% av laxarna återutsättningen, så det är här för att stanna. En laxhona på 10 kilo kan lägga 14 500 romkorn, så då kan man enkelt förstå hennes värde för älven. Sen kan man ju såklart diskutera det, om man ska fiska där överhuvudtaget. Men det är också en form av bevakning hur älven mår. Och att det är folk som fiskar älven och som bryr sig om laxen. För gör vi inte det, då kommer den försvinna helt. Det är svårt att bortse från det faktum att laxbestånden är en nedåtgående trend. Överfiske på blandade bestånd, vattenkraftsutbyggnad, försurning av vattendrag och klimatförändringar har alla bidragit till nedgången. Men oberoende forskning visar att konsekvenserna av laxodling i sin nuvarande form med öppna odlingskassar i haven är direkt förödande för vildlaxen och miljön. The scientists know the problems with the fish farms in the estuaries, with the disease and the contamination with the sea lice. But why do we still do it? The governments aren't listening. Den odlade laxen marknadsförs som hållbar och nyttig med bilder på vackra vyer. Det har till och med gjorts reklamfilm med hoppande laxar i vilda forsar. Men det är långt ifrån verkligheten. I Skottland sker laxodlingen främst på västkusten och kring ögrupperna i flera hundra laxodlingar. Det är dock långt färre än Norge som har flera tusen odlingskassar längs hela kusten. Miljöproblemen som laxodlingen skapar kan vara svåra att förstå. Allmänheten har inte kunskap om att en laxodling släpper ur mer skit än vad en stad på 1 miljon människor gör. Samtidigt är odlingen en stor framgång för laxodlingsföretagen. Skottland har tredubblat sin export av odlad lax det sista årtiondet. Norge, som är världsledande på laxodling, exporterade lax för över 72 miljarder norska kronor 2019 och har som mål att femdubbla produktionen. Tyvärr är det ju så att det är människan som är den felande länken på den här planeten. Det vi vill göra det är att tjäna så mycket pengar på så kort tid som möjligt. Och därför är det enklaste sättet att tjäna pengarna i odlingsnäringen det är att bara sätta en nätkasse i havet och inte ta något som helst ansvar för det man släpper ut. Mikael Frödin är känd bland flugfiskare över hela världen som en av laxflugfiskets största profiler. Och kanske är det något symboliskt i att just han har blivit frontfigur i kampen för att rädda vildlaxen. Jag blev tillfrågad att vara med i en dokumentärfilm som Patagonia skulle göra. Där man skulle fokusera på problematiken kring odling och laxodlingsnäring. Och det var naturligtvis enkelt för mig att svara ja eftersom jag brinner för det här. Vi åkte till Alta just för att jag har en personlig relation till älven och att det är världens bästa laxälv. Den har ett stort symbolvärde och den är genetiskt påverkad, tillhör en av de älvar. 60% av Norges älvar är alltså påverkade genetiskt av odlingsnäringen. Mikael tar med sig filmteamet ut på fjorden och de väljer slumpmässigt ut en odlingskasse. För mig var det intressant att skaffa mig förstahandsinformation om hur det här verkligen såg ut.
Så två fotografer och jag simmade ut i den här kassen och jag vet inte vad jag förväntade mig att få se, men det var helt enkelt fasansfullt. Jag såg mer sjukfisk än friskfisk och de hade stora öppna sår och huvudparten av fisken var svampinfekterad och många var missbildade och det var helt enkelt vedervärdigt. Bilderna som Mikael filmade i odlingen spreds snabbt och händelsen i Alta blev en stor nyhet världen över. Det här resulterade så småningom ett brev i brevlådan där jag blev anklagad av odlingsnäringsföretaget Grieg för intrång och jag blev ställd inför rätta i Alta. Det har aldrig varit så många människor i tingssalen i Alta som just den här dagen. Vilket kanske visar hur också vildlaxresursen, hur viktig den är för lokalbefolkningen och hur mycket den berör. Trots att Fredin hävdar sin journalistiska rätt att visa på allvarliga missförhållanden så blir han dömd. Jag blev dömd till böter eller fängelse som det står i domen. Men tyvärr är det så att har man ut mätbar egendom så kan man inte gå i fängelse. Annars hade jag gjort det för att göra ett statement att vi måste faktiskt förändra situationen för de vilda laxstammarna. Idag är laxodlingsnäringen största hotet mot världens vildlaxstammar. Och det här är någonting som forskarkåren är överens om. Att det finns de tre stora hoterna kommer alla från odlingsnäringen. Och det är laxlusproblematik, parasiten. Det är genetisk påverkan och genetisk förorening från rymlingar. Och det är spridningen av sjukdomar. Längs Norges kust finns det från tid till annan cirka 300-400 miljoner odlade laxar i laxodlingsindustrins nätkassar. Det kan jämföras med de cirka 500 000 vilda laxarna som återvänder till norska kusten varje år. Hundratusentals odlade laxar rymmer årligen från laxodlingarnas nätkassar och blandar sig med den vilda fisken. Dessutom finns det sannolikt ett stort mörketal av ej rapporterade rymningar. En enda nätkasse innehåller ofta över 100 000 laxar. Vid sådana höga koncentrationer av fisk förökar sig parasiten, laxlus, explosionsartat. Odlingarna är ofta placerade i närheten av den vilda laxens vandringsvägar. Vilket leder till att i vissa områden dör merparten av alla passerande vildlaxungar efter att ha blivit angripna av parasiterna som sprids från odlingarna. Men problemen stannar inte där. Eftersom nätkassarna är öppna så faller kemikalier, foder och avföring till botten och lägger sig i tjocka lager. Resultatet blir en förändrad havsbotten där få arter kan fortsätta leva. En annan mörk sida av laxodling är den höga dödligheten i nätkassarna. Det här sker under vattnet, vilket innebär att vi har inte kunskap om hur illa de här djuren far. Tänk er själva en bonde som hade haft 70 000 kor i en hage utan gräs, där största delen av dem var täckta i svamp och de gick klev över varandra, vanskapta och döende. Alltså den bonden skulle ju varit satt i fängelse för länge sedan. 2019 dog över 52 miljoner odlade laxar i norska laxodlingar före slakt. I de värsta produktionsområdena mer än var fjärde fisk. För att hålla liv i så många individer på så liten yta så måste man använda väldigt mycket gifter och kemikalier. Och det släpper man rakt ut i det vilda ekosystemet. Vilket får resultatet att många av de här vackra norska fjordarna har kollapsade ekosystem där inget lever på botten, där räkorna saknar skal, där torsken inte kan leka. Dessutom offras andra arter för att bekämpa de stora problemen med laxlus som odlingen skapar. I norsk media har det rapporterats att 150 000 individer av arterna rångkäx och läppefisk som har i uppgift att äta laxlus i odlingskassarna dör varje dag. Över 50 miljoner individer av dessa arter offras alltså varje år för att producera en annan.
Totalt dödar den norska laxodlingsindustrin över 100 miljoner djur varje år. Och det är bara i norska vatten. En djurhållning som aldrig skulle accepterats på land. Ny teknik för att odla lax i slutna system eller genom landbaserad odling finns och är under utveckling. Dock har viljan att ställa om till en miljömässigt hållbar produktion hittills varit begränsad. It's just greed. It is purely greed. The only way you can explain it is that the governments are maximizing their profits at the expense of the environment, and this can't be good. It can't go on. Otherwise we'll start to lose species like Atlantic salmon. Allvaret i situationen är ju någonting som jag tror allmänheten inte känner till. För det är inte så här att det är några sjuka fiskar i en kasse och det blir lite mindre fisk i älvarna, utan det handlar om den totala vildlaxresursen och utrotningen av alla de här laxstammarna, hela resursen. Hur skadlig laxodlingen är för ekosystemen ser vi nu ännu ett bevis för. I Kanada har regeringen med premiärminister Justin Trudeau i spetsen lovat att laxodling i öppna nätkassar ska upphöra i British Columbia från och med år 2025. Och det arbetet inleds nu genom att fasa ut alla laxodlingar i området Discovery Islands. 30 juni 2022 ska alla odlingarna vara tömda på fisk. Kan det här vara början på något större? Är samma sak möjlig i Europa? The Norwegians do have a big part in fish farming globally. Do you have any regard for the environment? Because it doesn't look like it to me. In fact, it paints Norway as not a particularly good country when it comes to looking after the environment, I must say. Laxodlingsindustrin har såklart en egen lobby- och PR-organisation vars uppgift är att sprida en så positiv bild som möjligt av odlad lax och laxodling. Och hur kan man som lokalpolitiker i ett norskt samfund idag sitta och stödja den här näringen där den samlade forskarkåren säger detta går åt helvete? Jag har svårt att förstå hur de här politikerna fungerar. Att man inte tar ansvaret och tar ansvaret för kommande generationer. Vi behöver modiga politiker som går ut och säger att nu måste vi faktiskt se till att vi gör detta på ett långsiktigt, bärkraftigt sätt. Ett sätt som de ekologiska systemen tål. Hållbarhet är just nu i fokus över hela världen. En högst motiverad fråga är: borde inte en så oerhört lönsam industri som laxodlingsindustrin kunna ställa om till en hållbar produktion? Forskarna är inte riktigt överens här hur lång tid vi har på oss. Men evolutionen har skapat det här under hundratusentals år. Och en del säger att det redan är för sent att vända trenden. Och en del säger att vi kanske har 10 år. Och de mest optimistiska forskarna säger att fortsätter som vi gör så kanske vi har 20 år på oss. Sen är hela resursen borta för all framtid. Glädjande nog verkar det som att intresset för landbaserad laxodling ökar. Fler och fler planeras och vissa är under uppbyggnad. Det som laxodlingsindustrin för bara några år sedan sa är omöjligt dyker nu upp lite överallt. I Sverige har den första landbaserade laxodlingen nyligen fått myndigheternas godkännande att byggas. År 2024 ska anläggningen vara klar för fullskalig produktion. Men även med laxodling i slutna system eller landbaserad odling återstår flera utmaningar att lösa för att kunna kalla det hållbart. Och den största utmaningen då är fodret. Idag är soja ett av basfodren. Den sydamerikanska sojaproduktionen är en av de viktigaste anledningarna till skövlingen av regnskogen. Även här är laxodlingsindustrins negativa påverkan på ekosystemen slående. I'd like to say that I'd love the salmon stocks to recover throughout the whole world, not just in Scotland, but our guess is as good as anyone's really. Det är mycket som är negativt för laxen framåt sett. Det som kanske är lite ljus är väl att folk börjar få upp ögonen för problemen. I think if we all work together
and we all strive to try and encourage these fish and to try and protect them as best as we can. We can try and save this iconic fish. Well, I don't like losing any species really, but for me personally, I mean, it could threaten my job if the numbers keep declining at the rate they are, so it could affect my job. I'm probably old enough now where I could retire or maybe go and do something else for a few years before I draw my pension, but you do feel sorry for the young gillies that are coming along on the river, you know. Is there enough work for them? We really can't lose this fish. I mean, it just means the world. It really does, not just to myself, but to local businesses, to hotels, to you name it. Although Atlantic salmon seems fairly insignificant to the average person in the cities, it is very important. And this has a knock-on effect in the whole community. You know, there's not so many people that come to the towns. It will have an effect on the economy. And one hopes that the salmon can recover, because it is the one thing about Atlantic salmon, they are great at recovering. So, you know, in a few years, if we can just keep a clean environment, look after the rivers, make sure the land and the water's clean, the salmon can come back and increase in numbers again. It's not impossible, but we've got to help them. We really have to help them. Vi måste finnas som såna som oss som pallar att gå och kasta en hel vecka efter att fånga en fisk för att vi ska få några laxar kvar I framtiden. And I'd love my kids one day to be able to follow my footsteps and to catch their first salmon themselves. So hopefully we'll see. Flugfiske efter lax blir en livslång passion för många flugfiskare. En gång lax, alltid lax. Starka band till naturen och älvarna skapas. Och därigenom också en önskan om att de ska få förbli levande. Men livskraftiga bestånd av vild atlantlax är ingen självklarhet. Några årtionden av människans framfart i haven ödelägger i värsta fall helt bestånd som naturen byggt upp under tusentals år. Atlantlaxen kan i värsta fall gå förlorad under vår livstid. Hållbarhet har blivit ett modeord. Det används i marknadsföring. Allting ska nu vara hållbart. Begreppet riskerar att bli urvattnat. Men faktum kvarstår. Det som numera inte är hållbart är helt enkelt ohållbart. Och det som är ohållbart måste förändras. Det är ju grundläggande, fundamentalt. Alltså, de ekosystemen är ju inte våra att leka med. Vi ska ju vara en del I ekosystemet och det ska ju leva vidare framöver. Annars har vi ju förstört grundplatån för all mänsklighet. Vi behöver bli fler som bryr oss om det som är vackert I naturen, om vi ska kunna bevara det. Och något av det vackraste och mest fascinerande är atlantlaxen.